Uppgift nummer 6. Beräkna integralen. Så ni ser här. Integral. Mellan 2 till 5. Då har vi 4x. Addera med 3. Dx. Det är lika med. Så har vi 4x upphöjt till 1. Addera med 1. Dividera med 1 plus 1. Enligt definitionen. Addera med 3x upphöjt till 1. Eller 0 egentligen från början. Addera med 1. Dividera med 0. Addera med 1. Och det är mellan 2 till 5. Så har vi 4x upphöjt till 2. Dividera med 2. Addera med 3x. Så har vi 2 till 5. Och det skvara, den här blir 2. Så har vi 2x upphöjt till 2. Addera med 3x. Och det är mellan 2 till 5. Så har vi 2 multiplicera med 5 upphöjt till 2. Addera med 3 multiplicera med 5. Och sen subtrahera med 2 multiplicera med, kanske det var fel att skriva parentes där. Inte i Sverige. Man gör inte det i Sverige. 2 multiplicera med 2 upphöjt till 2. Addera med 3 multiplicera med 2. Så har vi. Det här är 25. Så har vi 50 plus 15. 65. Subtraherar med. Det här är 8. Plus 6. 14. Så har vi 1. Och sen 51. Och det här var A. Vi tittar på B. Vi trodde det var ingen B. Bestäm en primitiv funktion f till f av x är lika med 4x plus 3. Så har vi f av x är lika med 4x plus 3. Primitiv funktion av den. Så har vi. Det har vi hittat redan innan. Så kan vi använda den. Har vi 2x upphöjt till 2. Addera med 3x. Addera med c. När f av negativ 2 är lika med 10. Så kan vi använda den. Så har vi 2 multiplicera med negativ 2 i kvadrat. Addera med 3 multiplicera med negativ 2. Addera med c är lika med 10. Då har vi, den här blir positiv. Så har vi 8. Positiv 4 gånger multiplicera med 2 är 8. Addera med en negativ 6. Den här blir negativ 6. Addera med c är lika med 10. Så har vi 2. Addera med c är lika med 10. Subtraherar med 2. Subtraherar med 2. Så har vi c är lika med 8. Då vårt f av x nu är 2x upphöjt till 2. Addera med 3x. Addera med